Varmt välkomna hörni till den absolut sista gravidbloggen. Det här är sista videon som ni kommer få se mig gravid i. Och det finns en anledning till det, för att jag ska snart föda. Jag ska visa er i appen hur långt gången jag är. Om ni ser så ser ni. Det är en dag kvar. En dag kvar till BF beräknat förlossningsdatum. Det är alltså vecka 40. 39 plus 5. Jag har varit gravid i 279 dagar. 99,6% har passerat. Imorgon är det alltså 100%. Jag tänkte ändå spela in en liten uppdatering här innan det är dags att föda. Veckan som har varit så har jag knappt vloggat. Jag har gjort en video tror jag. Och det är ju för att min man, min kära kille, är här hos mig. Och vi har verkligen bara njutit och... ja, men gått ut och käka på restaurang, gått på bio, massa spendera massa tid tillsammans och bara alltså myst och förberett och planerat och så vidare. Så att jag har helt enkelt bara prioriterat att umgås och inte ta upp kameran och filma. Han tycker inte heller att det är så jättekul att vara med i mina vloggar. Så att det blir liksom naturligt att filma dem. Så... det är det som vi har pysslat med i veckan. Och nu känner jag så här att nu är vi så nära. Att det kan ju hända om en timme, det kan ju hända om ja, flera dagar, det kan ju hända om ja, när som helst. Så just nu känner jag ingenting. Jag har inga liksom, alltså inga tecken på att någon förlossning har påbörjats än. Men det kan ju starta när som helst. Och jag känner ju på kroppen att nu är jag redo, jag är fullt gången. Det är mycket nerver som är kläm. Och det är mycket tätare liksom, sammandragningar, mycket mer sammandragningar. Förut var det när jag mer rörde mig och liksom gjorde någonting. Nu är det så här, jag kan bara ligga ner och bara bli sammandragningar. Så jag känner ju nu att kroppen är på gång och ska föda snart. Nu för till exempel. Så en sammandragning, alltså magen är helt stenhård. Så... jag känner ju att det är på gång. Och så, jag har en nerv, alltså ischiasnerven. Den, alltså när jag går. Jag får som så här panik i skinkan, ena skinkan. Det är som att det stramar åt och liksom det är som att någonting kommer i kläm. Som en elektrisk stöt. Det är lite kul. Jag skrattar alltid ihjäl mig jättemycket. När vi går tillsammans och bara aj, aj, aj. Men annars har jag ingen annan symptom. Ingenting nytt som har... börjat, inget vatten har gått, ingenting, alltså ingen slämpropp, inget blod, allt är normalt. Jag tänkte att jag ska visa magen en sista gång. Nu är magen riktigt stor. Jag känner, alltså, ja, det är väl typ så här den har varit de senaste dagarna. Alltså, man kan ju känna så här att den har vuxit så mycket, men jag känner ju ändå att den är, nu har den... något maximal kapacitet. Ja, vecka 40. Så här ser alltså magen ut innan det är dags att föda. Jag mår bra och känner mig pigg. Jag har tagit naps, jag tar liksom bara på dagen. Så jag känner mig liksom redo nu. Och det känns som att nu går man bara och vänta. Nu vill man bara att baby ska komma. Man vill bara... liksom få uppleva, för att föda barn är typ det mest fantastiska man kan göra. Och nu känner vi båda oss väldigt, väldigt redo. Jag skulle beskriva känslan just nu. Det är som att jag går och är en tickande bomb. Och det är många som har frågat om namn och vi har bestämt. Och vi har, om ingenting ändras, alltså något oförväntat sker, så har vi ett namn. Och det är ett jättefint namn. Jag kommer såklart dela med mig av allt sånt framöver. Men just nu det är det typ nice att bara känna att man får vara lite privat och inte öppen som en bok. Så att bear with me. Ni kommer att få reda på allting framöver. Men just nu i alla fall så känner jag mig som en tickande bomb och det känns som att man bara går och väntar. Och jag går och känner efter hela tiden om jag har någon typ av symptom, har det kommit något blod. Alltså med Elvinolium så gick ju aldrig något vatten utan förlossningen startar ju som bara... undrar om jag kan sätta ner det här. Nej, det gick inte.
Så, sen så kan ju alla förlossningar vara olika. Det kan ju vara så att vattnet går nu eller att det sker på ett annat sätt. Det behöver inte alls vara som tidigare förlossningar. Den jag kan kolla tillbaka på är ju mina tidigare förlossningar. Så vi får helt enkelt se. Jag kommer berätta när förlossningen är över hur allting har gått såklart. Jag kommer dela med mig av allting. Jag ska försöka filma lite grann, men sen vet man ju aldrig ens om det går. Om man hinner ta upp kameran eller inte ta upp kameran eller mår så pass bra att man kan filma. Vi får helt enkelt se. Men det här är alltså kvällen innan BF. Och jag vill egentligen bara komma in och säga hej. Det kanske inte är så att jag ens hinner filma någonting mer. Det kanske drar igång i natt och då blir det så. Men nu har vi lite konversation mellan dig och mig, eller på säga. Lite material i alla fall. För en sista videouppdatering innan förlossning. Alltså nu sitter jag liksom, för mig är det ju här live, men alltså nu sitter jag här och bara andas och förbereder mig för att föda barn. Det coolaste man kan göra som kvinna. Det är som att jag väntar på ett stort paket och vi ska få träffa vår bebis, det mest värdefulla i ens liv. Den största gåvan i mitt liv. Ska jag snart? Så gud, jag ska få världens bästa present snart och jag ser så mycket fram emot det. Idag fyller min mamma år också, grattis till henne. Love you mamma. Det är därför jag sitter här på toaletten faktiskt, för att vi har lite stök utanför. Så att jag tänkte bara komma in hit och prata med er. En liten snabbis. Men vi får väl se om vi ses i morgon på BF. Dags för en liten update. Så här ser magen ut för tillfället. Och idag, hörni, är det en dag efter BF. Jag födde alltså inte barn igår. Magen är kvar. Alltså, ja. Igår var det alltså BF och ingenting hände. Alltså jag var helt övertygad om att jag skulle föda tidigare denna gång. Speciellt då det är tredje barnet. Så mentalt sett har jag varit redo liksom. Mentalt att det ska ske typ dagarna innan. Men ingenting har hänt. Alltså jag känner ju att det är mycket tryck neråt. Att det är liksom sammandragna och sånt. Att nerver kommer i kläm. Men någon förlossning. Det har inte startat överhuvudtaget, hörni. Jag kom precis hem från stan. Vi har varit på stan, vi har gått och shoppa. Vi käkar lunch. Vi handlar, försöker hålla oss busy. För att det är sjukt tråkigt att bara ligga ner i soffan och bara vänta på att få föda. Alltså det är ganska psykiskt påfrestande. Och nu förstår jag, för att det är många som bara, du fattar inte hur jobbigt det är att gå över tiden och... Att det är så psykiskt påfrestande. Och jag bara, men det är lugnt. Jag har gått över en dag med Elvin. Men nu tickar vi ju mot dag två. Eller ja, nu är det ju en dag över BF och klockan typ 4 på eftermiddagen. 4-5, någonting sånt. Än så länge har ju ingenting startat. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har ätit dadlar, jag har ätit ananas igår. För att det ska ju tydligen sätta igång. Men det verkar inte funka. Funderar på att ta en promenad. Nu har jag som sagt promenerat på stan. Och ingenting har börjat. Så att. Ja. Det är bara att vänta. Vi ska till barnmorskan imorgon. Då får vi se vad hon säger. Alltså, jag skulle typ gärna ha gjort någon typ av svepning. Om de gör sånt. Vi får se. Jag ska ställa lite frågor imorgon. För nu känner jag bara att jag är så redo. Och det är så jobbigt. Alltså det är så jobbigt att vänta. Jag vill bara träffa vår bebis. Det är statusuppdateringen. Jag mår skitbra. Ingenting. Jag har haft huvudvärk. Igår på BF då hade jag tänkt filma en snabbis. Men alltså jag hade så mycket huvudvärk att jag kände att. Nej. Det blir inget. Men nu mår jag bra. Jag är på gott humör. Och ja. Alla frågor liksom. Har det kommit någon bebis? Alltså både hans familj, min familj, alla våra vänner. Så det känns som att det är ganska mycket pressure just nu. Men ja. Snart så kommer bebis så... Ja, vi får se. Det kanske blir sista uppdateringen. Sista gången ni ser den här magen. Och nu är nerven igång. Men vi ses väl imorgon då, om jag inte har fött.
Hallå på er! Det är 2 dagar efter beräknat förlossningsdatum. Och här står jag fortfarande gravid. Magen är med mig. Och vad är statusen då kanske ni tänker? Herregud, har ni inte fött den? Och de brukar ju säga tricky third. Så ja, jag har inte fött den. Magen är stenhård kan jag säga. Alltså riktigt, riktigt hård. Det är mycket sammandragningar. Alltså jag känner ju liksom att bebis ligger med ryggraden. Jag var faktiskt hos barnmorskan idag. Bebis ligger med ryggraden hitåt. Huvudet är såklart neråt och fixerat. Och här har vi bensparkarna. Så det är som diagonalt och så ner. Men vad händer kanske ni undrar. Så grejen är nu då att jag har ju inte, alltså förlossningen har ju inte dragit igång. Och vi gjorde lite koll, mätte magen, kollade mitt blodtryck och så. Vi lyssnade på hjärtljudet och det var väldigt, väldigt bra. Allting såg bra ut och hon försökte göra en sån här hinsvepning. Men livmoderhalstappen, är det den? Ja. Den var liksom inte framåt. Den kom oftast fram när det är verkar, som jag förstod det. Den var inte fram än. Alltså hon kunde liksom inte nå den. Men det hon kunde känna var liksom att det var mjukt och fint. Hon kunde känna huvudet. Och att allting såg jättebra ut. Och att förmodligen så var den på gång att öppna sig. Men hon kunde inte göra någon hinsvepning idag. Så det var lite synd. Men hon sa det att det ser bra ut allting. Och förmodligen inom några dagar så kommer du att föda. Idag är det som sagt, alltså jag är ju liksom vecka 41. Det är helt sjukt. Ja, inom kort. Hon sa även det att det är typ lite vanligt att man föder på natten. Att det, alltså verkarbetet kommer igång under natten. Hon sa var aktiv, stretcha, gå mycket. Alltså även samlag kan göra så att vissa hormoner kickar igång. Så hon rekommenderade, ja, men bara vara aktiv, vila, ät gott och typ njuta av den sista tiden, basically. För snart så kommer det att starta igång. Hon sa det att om det inte startar igång om en vecka så kommer vi ta beslutet då förmodligen att sätta igång det som en sån här medicin. Men hon sa förmodligen kommer inte vi behöva göra det. Men det är ganska sjukt att det är 2 dagar efter BF nu. Så det är psykiskt påfrestande, men var samtidigt väldigt skönt att få prata med barnmorskan idag och se att allting var normalt. Och att hon liksom, ja, men fick bekräftat att allting är som det ska. Det känns jättebra. Och ja, nu är det bara att vänta. Jag tänker att det här kommer att bli sista uppdateringen, så kan jag lägga ut den här uppdateringen innan jag föder, så att ni får hänga med, alltså hela floppet, så ni är medvetna om att jag gått över tiden och att det här är statusen. Så det här är sista gravidvloggen och den har typ enbart bestått av att jag var i badrummet, men det är för att jag har bästa spegeln här och ja, här får jag prata med er privat. Men jag mår i alla fall bra. Jag sover pissdåligt på nätterna. Jag har precis vaknat upp från en nap. Nu ska jag ut och ta en promenad. För jag tänker att det kan vara bra. Klockan är ganska mycket. Den är typ 19. Och jag ska försöka röra på mig. Med jag och min partner. Vi har haft så mysigt. Vi har varit ute och gått. Vi har varit på stan. Vi har varit och käkat middagar. Gått på bio. Vi har ändå tagit vara på den här. Man går vara på stan mycket. Så vi är väldigt, väldigt redo nu att bebis ska komma. Färdigpackade, färdiga med allt. Så ja, nästa video kommer vara en historia om själva förlossningen. Hur gick det egentligen? Så det är det. Ni får vänta och hålla tummarna för att allting kommer gå bra. Jag ska försöka snabbt redigera den här, det är inte så mycket att redigera. Jag hade inte så mycket content. Jag hade faktiskt tänkt filma idag när jag åkte till barnmorskan. Men det är den här nerven igen. Alltså gud, det är så ont.
Alltså här bak. Ja, nu fick ni en live. Nerv. Nej, men i alla fall det spöregnade. Så jag kunde inte ta med er. Men ja, tack för att ni tittade. Och följ mig gärna på Instagram. Där lägger jag ju även upp på stories. Och lite mer, alltså snabbare content liksom. Vad Lille heter där. Önskar mig lycka till nu. Och hoppas på att babies kommer ut. Safe. Babies, det är bara en bebis. Aj, igen den här nerven. Ja, vi ses i nästa video.